Jag tror att väldigt mycket mer eh, behöver göras. Eh, och Jag tycker man ska säga att vi har bara börjat. Eh, nu har vi fått upp det här på på ytan. Vi kan börja jobba med att förändra normer, kulturer. Utmana gamla unkna värderingar. Så att det är klart att det tar tid. Det sker inte utav sig själv. Det är inte så att det är någon quick fix och att samhället och våra arbetsplatser plötsligt blir fullt ut jämställda eller fria från alla former av sexuella trakasserier och diskriminering. Utan det är ett långsiktigt arbete där vi både måste jobba systematiskt med varje arbetsplats egentligen. Men också behålla energin och hjälpas åt med att ha kraft att också förändra det här. Så att det blir en varaktig förändring. Vi kommer aldrig backa tillbaka till en gammal unken tystnadskultur och det känns ju fantastiskt.